Hej, PowerGamer.se! Det här är veckan före årets absolut viktigaste vecka i denna branschen. Men vi har följt med materialen då, som ni kommer att få se. Vi tänkte börja lite mjukt denna vecka med att publicera en recension på Grid 2. Vi har snabbtitt på Resident Evil Retribution. Vi har snabbtitt på Strike Suit Infinity. De är lite försenade på grund av nätverksstrul som vi har haft. Vi kommer testa ett spel som heter... Jag vet inte. Det spelet kommer vi testa. Oj. Vi under E3-mässan i år. Och det här är väl framförallt för er som kanske tittar via YouTube, så kommer vi som tidigare år att ha en konstant livestream från vår E3-studio där ni kan följa PowerGamer.se/E3. Vi kommer visa alla presskonferenserna och vi kommer sitta och samtala. Vi kommer även ha någonting som vi tänkte kalla för PowerGamers E3 After Hours, där vi kanske hittar på något annat spännande. Men det absolut viktigaste av allting för er tittare, det är att vi kommer tävla ut enormt mycket spännande priser under årets E3-mässa i år. Enormt mycket spännande priser. Och det kommer börja redan den här veckan. Det kommer E3 på PowerGamer.se kommer hålla på i minst 2, kanske 3 veckor i år. Tävlingarna kommer vara upplagda på ett specifikt sätt som jag inte kommer gå in i detalj på just nu. Men jag kan inte ens graspa vilka priser vi faktiskt kommer att tävla ut. Och vi har mer eller mindre hela Spelsverige bakom oss som har skickat in helt tokiga saker. Och vi ska göra uppackningsvideos på alla de här fina priserna under veckan som går nu inför E3. Och så kommer vi även, vi kan säga som så, att går ni in på vår Facebook-grupp-sida så kommer det stå information om hur du ökar dina chanser att vinna någon av dessa excellenta priser under själva E3-mässan. Men sedan så kommer vi i livestreamen att tävla ut detta. Så det gäller att du följer oss, sitter med i chatten och skriver roliga saker. Vad mer? Det är så otroligt mycket. Det här är min första riktiga dag på kontoret sen jag blev pappa för fjärde gången. Tredje och fjärde gången. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Men håll koll på PowerGamer.se under veckan, för det kommer hända otroligt mycket spännande saker den här veckan inför E3. Så missa inte det. Boom!